Hej allesammans och välkomna till årets adventskalender med Mac. Om ni inte vet vem jag är så öppnar jag 100 adventskalender, typ skönhets adventskalender på min kanal helt enkelt. Och idag ska vi öppna Mac. Om jag säger att Mac har varit väldigt random så har de varit väldigt random. När de hade stjärnan för 2 år sedan, magnifik. Förra årets vilken besvikelse. Den här är ju i alla fall så himla rolig. Jag vet inte riktigt, oh! Nej! Kolla! Alltså den är jättesöt i år verkligen. Och söt menar jag, den är ascool. Den hade jag gärna haft framställd. Så den här ska vi öppna idag. Och jag vågade inte köpa någon som ni kunde vinna tävlingsmässigt. För att jag är inte säker på att den här är bra. Jag var så, oj den luckan som har öppnats. Jag var så besviken förut, jag vet inte riktigt hur jag ska sätta den. Men jag får väl göra så här. Den är ganska låg ändå så ni ser nog inte så mycket. Men jag var så himla besviken på den här kalendern förra året. Och jag hoppas att det kommer bli bättre i år. Låt oss hoppa in i den här och se. Om ni inte redan följer mig, prenumerera. Jag köper alltså 100 stycken adventskalendrar. Öppnar dem så att ni kan ta bra beslut och köpa de kalendrarna som ni vill spendera era pengar på. Så, jag kommer lämna reklamlänken nedanför också om ni är sugna på att köpa den. Bara så ni vet. Nu hoppar vi in i dagens kalender. Och det är ju då MAC Cosmetics. Alltså de är så fina själva kartongerna. Jag stoppar nog, jag antar att jag inte kan vända på dem så jag får nog tyvärr stoppa tillbaka dem och leta lite. I första luckan i adventskalendern från MAC så har vi fått, oh! Powder Kiss Liquid Lip Color i en jättefin Mullet Over. Det här har en jättefin färg. Älskar de här. Powder Lip Kissesarna är ganska matta. Eller de är väldigt matta men de är inte så uttorkande. Formulan i en bullet, alltså ett vanligt traditionellt läppstift är fenomenal. Jag tror inte vi har fått den här färgen innan, vi kan ha fått någon sån här Powder Kiss Liquid Lip Color tidigare. MAC har ju släppt en ny formula i år som jag hoppas är med den här, en lite mer så här sheer glansig variant. Typ, det är inte den här jag har på mig idag för att det är från Fenty. Men lite den här typen av vibe, det jag har på mig idag är Fentys de här. Och det är för en glist, men lite samma vibe du vet, lite halvpigmenterade glansiga varianter. Så de här är inte helt nya tror jag, men skitkul. Full size också, det båda är ju gott. Problematiken med kalendern förra året, det var ju att de hade massa bös. Sista luckan var liksom en jävla keychain eller någonting, det var katastrof. Och det var jättetråkigt tycker jag, för att jag brukar, alltså året innan var ju MAC adventskalender skitbra. Så jag hoppas på en, att man har gått tillbaka till det lite. Lucka nummer 2. MAC har ju så himla mycket bra produkter som jag absolut älskar, så det finns så stor potential för märket. Oh, vi har den här, brukar vi, den här har vi fått båda åren tror jag innan. Det här är MAC's mascara och den här heter då In Extreme Dimension 3D Black. Jag tror att jag har den till och med här öppen. Den här är jättetrevlig. Jag skulle säga på mina fransar så är de väldigt volymgivande och väldigt separerande. Älskar hur man håller i den här. Det här är en jättetrevlig mascara. I like it. Och det här är inte en full size, det här är en halv size. Alltså sån, en traditionell, vad ska man säga, travel size mascara. Men jag tycker att det är bra att det är en mascara. Jag hoppas, nästan alltid så är det den blåa som är min favorit från MAC med jätteliten borste. Det är min favorit, jag hoppas att den är med. Jag kommer inte ihåg vad den heter nu, bara för det. Det står stilla, men den hoppas jag är med. Det är inte omöjligt, för MAC har ju en hel del mascaror. Men jag tänker att det kanske finns en stor chans att det är den nya också någonstans. De har släppt en ny mascara i år. Lucka nummer 3 har jag här. Det här tror jag är something small like an eyeshadow. Yes, I think it's an eyeshadow. It is. Vi har fått deras brun satin eyeshadow. Den heter bara brun. Väldigt lämpligt. Alltså man lägger inte en blå eller en liksom, jag vet inte, superskrikig neongul liksom i en kalender. Det är liksom inte riktigt så den funkar. Formulan ifrån MAC är ju som inget annat. De är kanonbra verkligen också. Att, eller som inget annat. Men de är bra och satinskuggorna är några av mina favoriter. De är inte riktigt skimriga men de är inte heller riktigt matta. Och nu kommer jag och nysa. Oh! Det är alltid de här små papperna, silkespapperna får mig alltid att nysa. Men det här är alltså en satinskugga. Den är inte skimrig, den är inte matt. Det är något typ emellan till. Otroligt fint som en crease färg. Det var lucka nummer 3. Den är otroligt hög kvalitet, gjord kalendern. Alltså den är, det är hårda kartonger, den är lätt liksom och den är väldigt välgjord hittills. Och det
tycker jag känns lovande. Det har de andra åren gjort också. Men förra året var inte lika bra som de andra åren. Så I'm exciting. Oh, we have a full lipstick. Vi har taupe matte lipstick. Det här är en riktigt, vad ska man säga, varm brun. Den är faktiskt i mina ögon faktiskt inte ett dugg taupe, trots att den heter det. Det här är en klassiker i, jag älskar att den här kommer full size. Det här är en klassiker i makeup artist kittet. Perfekt på typ en medium hudton som en perfekt nude. På mig blir den ganska mörk och brun och den, det är ashärligt det också. Men just på den här typ, tänk en medium oliv underton. Jag tänker direkt på några av mina kompisar som den här skulle vara jävla goals på. Men det bara ger en otroligt fyllighet och jag älskar färgen taupe. Men den är inte speciellt taupe tycker jag, men den är jättefin. Superkul, nu kommer inte jag riktigt ihåg faktiskt hur storlekarna brukade vara på läppstiften. Men jag tycker det är kul helt hittills, de här allihopa är ju full size liksom. Och mascaran är ju en bra storlek, så det här båda är onekligen gott. I lucka nummer 5 så tror jag lip primer, men jag vet inte varför jag tror det, men jag bara tror det. Nej, jag hade helt fel. Det här är ett lipgloss och den här storleken älskar jag. Det är deras lipglass och det är då vad deras lipgloss heter och det är i färgen Spite. Jag tror att den här skulle vara så fin ovanpå taupe. Jag tror att det kan ha varit så man tänkte. Så himla fint. Älskar lipglassen också. Jag hade på mig morse innan jag bytte läppfärg. Jag vet inte vad jag la det nu. Jag skulle kolla vilken färg det var. Det var det. Nej, jag hade ett Dazzleglass på mig. Och det är i Star Dreamer. Den hade jag på mig tidigare idag. Älskar i alla fall den här förpackningen. Det är ganska schysst förpackning. Det här är alltså en 2,4 gram. Och i de här stora, de är bra mycket större. Ska jag säga. Nu ska vi se. Nej, jag ser inte. Jag tänkte att jag skulle göra nej, men alltså jag ser inte. Jag är ju... ser inte helt enkelt. Men de här storlekarna är bra och de är inte så små som de ser ut. Det är bara väldigt lite paketering. Börjar ju bra hittills. MAC är ju också otroligt kända för sina, vad fan är sexanda, läppprodukter. Så att jag är inte ett dugg chockad över att det är mycket läppprodukter i den här. Det har det varit alla år skulle jag säga. Oh, här är något större. What is it? I love it. Det här är en highlighter eller något. Eller rouge kanske. Nej men, vi har fått Mineral Blush i Warm Soul. Va? Det här är också en jätteklassiker. Den ser väldigt ljus ut, men den här funkar på en hudton som är bra mycket mörkare än mig också. Det här är en av mina absolut mest använda MAC-produkter genom tiderna. Men det här, annars är inte mineralized blusharna min favoritblush, men de matta vanliga singelblusharna är mina favoriter. Och där har jag flera favoriter. Om ni tittar, om ni söker på min kanal, så ser ni hur många gånger jag använt dem. Det är fantastiskt. Men den här färgen är magnifik i mineralblushesarna. Och det här är en full size. Okej, jag kan säga att de definitivt tog till sig kritiken från förra året. För det här är mycket bättre. Vi fick inte en full size chic-produkt i förra året kan jag säga. Och den här är jättebra. Gud vad roligt. Nu blir jag jättetaggad. Nu tror jag att den här kommer sälja slut jättefort om den fortsätter så här bra. Och det gör mig lite orolig. Då kanske jag borde ha tävlat ut den ändå. Tycker ni att jag ska köpa hem en och tävla ut den på Instagram, så sätt till. Nu är det en utav mini läppstiften och det här är matte teddy. Nej. Det är ett matte läppstick lipstick i Velvet Teddy. Jag har pratat tidigare otroligt mycket om vilka typer av läppstift som brukar vara i kalendrar. För Max läppstift dyker upp i ganska mycket kalendrar och vi har fått ganska mycket. Whirl är en sån som jätte ofta kommer upp. Det här är också en sån Velvet Teddy. Det här är som en mörk... Jag vet inte om man skulle säga den rosa. Jo, men det skulle jag nog ändå säga. Att det är en mörk rosa med lite bruna undertoner. Superpopulär. Ett tag så hade varenda tonåring den här på hela den amerikanska kusten. Nej, men du vet, superfint läppstift. Very excited. Vad var du för nummer? Nu har jag helt tappat det. Var det 7 eller? Var det den här? Då går vi upp till 8 då. Här är någonting. Det är 2 saker. Nej, okej. Max, så roliga. Kolla här. Här är en sån här, du vet, som ska hålla bort fukt. Men fukten, eller den är i en plastpåse. Så how is this gonna work? Stupid. I den här så är det en olja eller något, tror jag. Essential oils säkert. Gud, ja, en jättebra storlek. Okej, de har 100% steppat upp sitt game det här året. Alltså verkligen. Så vill ni ha en trevlig Mac-kalender med lite överraskningar, då kan ni sluta här. Det här är hittills super mycket bättre, speciellt än förra året. Men antagligen som Mac någonsin har gjort. Gud vad roligt, det här är en 14 ml essential oils. Det här är, vad ska man säga, jag tror att det är kamomill och kanske grapefruit som är
någonting citrusigt, jag tror att det är grapefruit, som är huvudingrediensen, eller vad man ska säga. Den här är jättetrevlig i foundations, under foundations, för att göra krämgrejer, för att göra saker mindre matta och sånt. Supertrevligt. Ja, ah, det står här ju. Gud, tur att man kan läsa bra. Grapefruit och kamomill. Älskar den här. Men det är en essential oils, det är inte för alla. Det är inte en produkt om du är jättekänslig eller har alltså så, alla essential oils kan irritera huden mycket, mycket mer kanske oftast än parfym och så. Superkul storlek, gud. MAC is delivering this year. Fortsätt så här jävla bra, så kan det här bli årets sminkkalender. Och då har vi haft några riktigt, riktigt bra. Jag kan rekommendera er att titta både på, åh, oh, det här är en paintpot. Det känner jag på tyngden. Jag kan rekommendera er att titta på Kix röda kalender, det är ju sminkkalendern. Jag kan rekommendera er att titta på Essence och Catrice. Jag kan rekommendera er, vad vi har haft för mer för riktigt bra sminkkalendrar. Jag kommer inte ihåg. Men superbra i alla fall. Det här är i alla fall en paintpot. Och vi har fått en Pro Longwear paintpot i Bougie. Jag tror inte att jag har haft Bougie någon gång. Åh, det är den som ser ut som Blue Brown Pigment. Alltså, om ni inte vet vad paintpot är, det vet ni kanske om ni har hängt på sociala medier mycket över lång tid. Men paintpot är en ögonskugga i krämform som torkar ner matt i finishet, så den klarar sig på sin egen hand. Och är otroligt populär. Jag själv har använt det i många, många år. Jag gör det fortfarande i mitt makeup artist kit också. Alltså, om jag har igång ett professionellt makeup artist kit där man kan använda det som ögonskuggsbas. Och det här är ju onekligen en färg som inte går att använda som ögonskuggsbas. Och då är Groundwork eller Soft Ochre eller Painterly bättre. En till full size. My god. Det här är en jättefin färg. Jag har inte den här. Jag tror aldrig att jag har haft den här. Det här är annars en superfin. Som sagt, den går typ. Det är en reflektion från blått till brunt. Supersmickrande färg. Gud! Vad de har steppat upp den här kalendern, hörni. Jag hoppas att den fortsätter så här strongt. 10? Var det där 9? Snälla, jag pratar ju så mycket så jag inte vet vad jag ska säga. Här då. Ska vi se. Kan det här vara? Nej men gud. Hur gick du in i den? Kan det här vara mascara? Det här kan nog vara min favoritmascara. Jag har inte kommit ihåg vad namnet på. Nej. Ah! Vi har en full size clear brow gel. Perfekt grej i kitet. Gud, vad heter den där mascaran? Det är den blåa. Med jätteliten wand. Vad heter du? Extra, nej. Jag vet fan. Men clear brow gel. Jag har gått igenom flera såna här genom tiderna. Också en sån här grej som jag jättegärna har i mitt makeup artist kit. Supertrevlig, superbra. Håller brynen på plats. Det är inte den här brow lift effekten. Utan det är en traditionell brow gel som är superbra. Jag kan säga så här. Vi har så många full size här hittills. Alla utom tre hittills är fullstorlekar. Det har det inte varit tidigare år. Alltså det har det inte. Det är inte aldrig. Aldrig, aldrig, aldrig. 11. Jag kommer länka den här nedanför på alla. Det här är en skugga. På alla ställen där den finns att köpa. Oh, det här är någonting. Det här är deras nya, de här jag testade. Det här är Powder Kiss ögonskuggorna. Så jag tror att det här är deras nya liksom supermatta. Förpackningen är också så här väldigt matt. Och det här är färgen Devoted to Chili. Förlåt, ursäkta vilken fin jävla färg. Den här hade också varit en jävla dröm på en mörkare hudtyp som hudton som rouge. Oj, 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 vad fint. Oj, vad fint. Jag har inte testat Velvet Kiss ögonskuggsformulan. Så I'm gonna be keeping that. Superfina ihop också, tror jag. De här två ögonskuggorna som jag fått. Och nej. Vad var jag på för nummer? 11? Var jag här? Okej, okay, vi testar. Ja, yeah, jag var på 11. Jag har 100% glömt något. Ni kommer vara så arga i kommentarsfältet. Okej. Okay. I lucka nummer 12. Så har vi deras Cleanse of Oil. Och det är en liten storlek, men det är okej. Okay. Vi har fått sjukt många fullstorlekar hittills. Och smink också. Det här är alltså en cleanser. Som löser upp allt smink som en första stegsrengöring. Jag tror inte att jag har testat en fullstorlek av den här i alla fall. Jag kan ha testat några typ travel sizes och så. Men jag har inte testat den här, tror jag. Så vad tycker ni om den? Är det någonting som jag borde testa? Jag har testat ganska mycket från MAC. Men de har också ett extremt stort sortiment. Så man har ju absolut inte testat allting. Här är samma sak en gång till. Det är en sån här, du vet, som ska torka upp fukt. Men den är i plast. I don't understand. Oh. Vi har ett genomskinligt lipgloss, alltså deras lipgloss. Nej, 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 det där är inte det. Lipgloss fast i den genomskinliga tuben. Genialt, en av de riktigt så här staple eller glansen. Jag skulle inte ha mitt makeup artist igång utan en sån här typ av produkt. Svinbra.
Älskar också tuben. Både när man applicerar själv så gillar jag den här. Eller när man häller ut på en liten kakelplatta eller så för att jobba. I love that for us. Var du 13 eller? Var du 13? Då är det dags för 14. Minnet är bra, men det är fan kort. Gud, jag har redan pratat i 15 minuter. Nu ska jag lägga på ett koll, förlåt mig. Man vet att jag är taggad när jag pratar mycket. Mm. Vi har Velux Pearl Eyeshadow i Expensive Pink. Oj, vad fin. Jag vet inte exakt hur man beskriver deras formula Velux Pearl. Det är inte en formula som jag tenderar att använda mest, tror jag. Men den här ihop med den här, så jävla fin. Man kan ju definitivt få en hel ögonlook med den där. Det kan jag säga. 15! Det är typ vad jag har nu på mig. Först en mörkare. Och sen har jag bländat ut den med den här bruna typ. Och sen ett skimmer mitt på. Det är typ så jag har gjort min ögonlook idag. Så den här skulle ni kunna göra med dem. Så. We have another lipstick. Vi har en retro matte i Ruby Woo. Jag tycker det är jättebra att de faktiskt slänger in ett rött. Och Ruby Woo är en av marknadens mest bästa röda. Den här passar på otroligt många människor. Jag gillar också att det är en mindre storlek på ett rött läppstift, för man kanske inte tenderar att gå igenom på samma sätt. Men Ruby Woo är ett fantastiskt fint rött läppstift som är väldigt neutralt. Gör tänderna väldigt vita och passar på alla hudtoner vare sig du är varm eller kall. Så du kommer inte se galen ut i det. Eller folk tycker att man ser galen ut i röd läppstift. Det vet jag är en sån här grej som många har svårt för. Men jag älskar rött läppstift och det här är en jättefin röd på otroligt många hudtoner. Alla. Nästan. Jo, alla. 16. Där har vi en till plast. I don't want you, bitch. Oj. Det här är den finaste jag fått hela mitt liv. Vilken bra storlek. Snacka om att de har gått ifrån de här baby-baby-storlekarna till den här storleken, vilket jag verkligen tycker om. Det här är 15 ml strobe cream i pink light. Om ni inte vet vad strobe cream är, det är typ en... Jag vill säga att det är en hybrid mellan lystgivande primer och återfuktande kräm. Men jag tror att de marknadsför det själva som en återfuktande kräm bara med lite lyster i. Men det här är fenomenal. Jag har typ 5 färger igång. Pink light, silver light, gold light, peach light. Och de är jättefina. Pink är en av mina personliga favoriter. Superfin, älskar storleken. Det här är så bra. Det här är så bra. MAC gör det här så bra. Så bra! I'm excited! 17 har jag här uppe. Det här är den bästa de har gjort hittills. Fan, säger ju en del, hörni. Märken har fan släppat upp det här jävla året alltså. I 17 så har vi en till ögonskugga. Det är en till den här Powder Kiss. Och jävlar vilken fin. Det här är vintage. Nej, it's vintage. Fy fan vad fin färg. Den här skulle jag kunna ha bara som en sotning. Oh! Tänk med den här bara. Tänk en sotning och så bara den här lite bara. Oj vad fin. Super mycket fram emot att testa Powder Kiss-formulan. De kommer jag bolla båda två. Att jag måste testa formulan verkligen. Så är det roligt. Du var 17, då är det dags för 18. Så skoj! Om ni undrar varför energin är lite lägre än vanligt så var jag och hos tandläkaren igår. Så jag har lite ont idag fortfarande. Jag är lite, lite allmänt hängig och trött och så. Don't mind me liksom. Sedan har vi en Radiant Yellow Natural Radiance. Och det här är typ mer deras preppande basprodukter. Och jag är inte jättebig fan av de här just. Det här är Radiant Yellow. Jag är glad att vi fick en större storlek av strobe creamen istället. Det här är, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det. Det som är fördelen med Radiant Yellow är ju typ att den slår ut lite rodnad och sånt i huden. Men jag gillar inte den här jättemycket. Jag är övertygad om att någon annan kan sälja in den här bättre ner. Men det är inte en favorit hos mig. Så jag kan inte beskriva den mer faktiskt. Om jag ska vara totally honest with you. 19. Can we get a lip pencils? This is lip primer, I think. No? Yes! Jag känner igen dem, vet ni. Det här är Prep Up Prime Lip. Och den har jag. Här är min. Använder. Oj, vad äcklig min såg ut. Sorry. Det här är alltså en jättebra typ... Jag vet inte om man skulle kalla det läppbalsam, för det är inte riktigt vad det är. Det är en läppprodukt som återfuktar och gör... Men preppar helt enkelt bara läpparna otroligt bra för läppstift. Om man är torr, om man har lite typ så här, vad ska man säga, lite flagnigt i allting så är Prep & Prime fantastiskt bra. Och det här är också en full size, which I love. Den brukar alltid vara med och det är jag mycket tacksam för det är också en av mina mest använda produkter ifrån... Märket. 20. This is some kind of skincare, I think. Oh, kanske Fix Plus. Ja! Yeah! Jag älskar att jag kan gissa ändå. Det här är Fix Plus och
Fix Plus vet ni nog allihopa vad det är vid det här laget, det är en fuktspray. De marknadsför det nu för tiden lite som en setting spray också, men huvudsakligen så tycker jag att Fix Plus är en fuktspray som hjälper till för att binda ihop allting på ansiktet, få pudrigheten ner utan att lämna huden. Alltså man får en lyster, men inte det här boom, inte det här som jag har got going on, utan mer en väldigt väldigt naturlig glow from within, och man får mycket fukt och det hjälper jättebra. Man har en tendens att få mycket, jag ska man säga, mycket typ så att det krackelerar lite eller att det, så, perfekt att ta med, och den här storleken är perfekt att lägga i the purse. Jag har faktiskt en sån här från något tidigare år. Den här går i alla fall att skruva av, så brukar jag fylla på den. That is really, really good. Och sen gillar ju jag då att använda en annan själva setting spray för att verkligen suga fast saker, men aldrig utan Fix Plus. Never, never without Fix Plus. 21 har vi här nere. Har vi lite mer ögonskugga nu då? Jajamän. Det skulle jag gissa. Och det är inte så konstigt, vi har bara fått 4 ögonskuggor. Så jag förväntar mig någon till. Det här är, Omega Matte har vi fått. Det här är också en, det här är typ en av de mest perfekta crease-färgerna. När man ska göra mer naturlig makeup, som inte nödvändigtvis jag gör här på kanalen, men som jag mycket gör när jag freelancer och så, då vill man ha någonting otroligt mjukt i creaset för att göra de här supermjuka och eleganta bröllopssminkningar, baler och så. Och den här är bara, it's really good, jag älskar Omega. Så himla bra, en av få skuggor som jag ständigt går igenom i mitt makeup artist kit. Och den är också, om ni ser det, ganska neutral. Så att den är inte varm och den är inte kall, utan den är neutral. Skulle också verkligen funka som en kontor på ljusa hudton givetvis, som this pale ass. Nu har jag pratat alldeles för länge, låt oss rulla på. 22 ska jag ha, va, eller? 22, var det där 21? Jag måste bara dubbelkolla. Ja. Det här är Another Lipstick. Älskar. Älskar det. Åh nej! Boo! Wow! Wow! Why do I do this? Åh! Jag är så jävla osmidig, hörni. Vi har fått ett... vi har fått matte lipstick i chili. Åh, chili är så fin. Det här är en mörk orange skulle jag nästan kalla den, för att den är otroligt, den ser ut som en torkad chili, det är väl därför den heter det kanske. Men den har en otroligt värme i sig, men den är fortfarande mörk och sexig inför hösten. Men den är väldigt väldigt varm. I love that for us. I love that for us. Var det 22? 23? Är det dags för? 23, inga utfyllningsluckor i den här, hör ni det? You got this. Vi har fått ett pigment! Vi har fått ett pigment i tan. Gud, jag har inte använt tan-pigment på många år. Pigmenten är alltså precis som en ögonskugga. Det är bara att de är otroligt intensiva och de är i lös form. Jag ska inte bryta den här för att jag är ganska säker på att jag har en sån här liggande någonstans. Det här är en otroligt fin färg. Men jag har inte använt den här på så länge. Det här är en typ av skugga som är så populär när man gör brud och sånt. I'm just saying. Superfint. Kul med pigment också. Sen har vi lucka nummer 24 då. Jag tror att det är ett full size läppstift i den här. Det är ganska mycket läppstift. Så man måste väl kanske gilla det. Men jag tycker att det kompenserar av bra annat. I sista luckan så har vi, ett matte läppstift i Mare. Det här är en av mina personliga på mig favoriter. Jag är ganska säker på att jag har läpppennan här. Det har jag. Här är läpppennan som jag köpte faktiskt ganska nyligen. Men alltså jag älskar Mare. Det här är en så fin färg, jag älskar ju de här rosigare, mavigare, kallare, de här är så fin, oj. Så alltså jag tycker, jag vet inte vad jag ska säga, det känns som att jag kan ha glömt någon. Om jag har gjort det så kommer ni säkerligen att informera mig om det. Men jag tycker att det här är en jättebra mix. Ett, jag är mycket mycket gladare att de har lagt i mer lipstick än lipgloss. För att eftersom vi får det genomskinliga lipglaset liksom, så kan vi lika bra använda läppstift. Jag hade gärna sett en läpppenna istället för någon av dem, men jag tycker att det är en bra mix. Det här är något som kommer funka för väldigt väldigt många. Kul med flera stycken nya formula som antagligen är nya för folk. Tillsammans med en hel del kultklassiker, det är flera fullstorlekar. Det här är den bästa kalendern som MAC har gjort. Och jag tror nu, och då kanske jag säger för mycket, men jag tror att det här är den bästa hittills i år från ett märke. Alltså förstår ni, alltså inte från en hemsida som har många märken i sig eller du vet så, utan från ett märke så tror jag att den här är bäst i år. Och det säger en del, för jag har öppnat en del sådana. Ja, det skulle vara, ja, jag har några andra
som jag faktiskt tycker riktigt bra om. Men jag tror att det här är den som gör mig mest glad faktiskt. Jag tycker det här är en jättetrevlig kalender. Och utseendet är ju helt fantastiskt. Alltså jag älskar hur den ser ut. Det här är så gulligt. Och den är här ordentligt. Alltså om jag håller bara ena så sticker den ingenstans. Och det tycker jag jätteom. Den här går jättefint att ha uppställd hela december. Så, om ni är sugna på den, glöm inte bort här nere. Om ni handlar på Åhléns och Kicks och så, glöm inte bort att använda eller kolla under era personliga erbjudanden ifall att ni har typ så här 20% på en vara och sånt. Det brukar funka på kalendrarna. Men jag vet inte heller hur många kalendrar det finns av en sån här kalender, så vänta inte för länge. Okej? Okay? Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det, och berätta för mig i kommentarsfältet om jag borde köpa en sån här dirr och tävla ut på min Instagram. Okej? Okay?